till mitt sommarplace. Och här brukar jag dra mig undan all unken stadsluft och andas lite schysst, frisk luft i mina lungor. Och här på landet, här är man ju uppe med tuppen, vet jag. Och det är ju toppklass. Tuppen, ja. Tuppen! Har du försovit dig, va? Upp med dig! Det var schysst när han vaknade i alla fall. Nej, nu är det nog dags för en riktig frukost som jag orkar göra en riktigt fina bus. Har ni sett en sån här någon gång, va? Det är toppgrej, alltså. Det är en mat och mat. Jag har fått av professor Fnasse. Den är precis som morsan. Den fixar precis allt, men tjatar inte så mycket. Och den här då ordnar müsli och det finns mjölk och en massa godsaker man kan ha till frukost. Nu ska vi se vad jag ska ha idag för något. Mjölk, choklad, ostmacka, fruktyoghurt. Juice, russin, ägg, mjölk, müsli, brödband. Ja, det blir fint. Va? Är mjölken slut? Ja, det är till man bor på en bondgård så man slipper cykla ner till affären och fixa mera mjölk. Lillrosa, har du? Tjena, Lillrosa! Har du sovit gott i natt? Ska vi se om du har någon mjölk klar? Vad schysst att det var klart, Lillrosa. Du har ju massor med mjölk. Tänk på hur schysst det är med mjölk till maten när man ska bygga upp kroppen. Ja, i mjölken finns det ju massor med nyttiga grejer som gör att man får starka ben. Och ni vet, in i kroppen alltså. Och i skelettet. Ni vet hur det funkar, va? Ni vet, skelettet, det här som sitter inuti kroppen som håller upp hela kroppen alltså. Nu vet jag. Nu ska ni få se på en toppgrej här. Håll i nu, ska vi se om jag kan få precis lagom så här. Oj då, det var visst lite för mycket. Det där kändes mycket bättre. Ska vi kika. Och kolla, det är toppklass alltså. Så här ser ni ut allihopa inuti. Skelettet sitter inne så här. Det ser ut som en riktig benrangel, vet jag. Ett benrangelbyt kanske passar. Då ska vi se om jag håller benrangel. Titta här. Vilken fladdermus, vad läskigt då. Det var ett halvår. Här har jag. Kolla, vilket benrangel. Nu ska ni få ett tips om ett riktigt benrangelsmus. Ni tar bara ett sånt här benrangel. Och sen så tar ni jag kan inte tänka. Jag visste, jag har inte ätit frukost. Det är bäst att göra direkt. Man kan ju inte tänka om man inte har tankat.
Ah. Och nu börjar livsandarna vakna till liv igen. Nu ska vi se om Storosa är på hugget här för en liten tur. Rosas mjölk, det är ju rena raketbränslet, vet jag. Och nu sticker jag hem till stan, alltså. Tjena! Nu, Lillrosa, du kan få bo på balkongen. Hade man alltid mjölk till maten hela dagen.